Ett magiskt lejonvaktenögonblick från Disney Junior. När Kiara fångas av skenande gazeller. Vad kan lejonvakten göra för att rädda henne? Leon! Kiara är skadad! Okej, vi måste skynda oss till henne. Jag är ju snabbast av alla. Men vad ska jag göra när jag är framme? För mig bara dit! Jag tar över när vi är där. Banga. Var långt, Kion. Den här gången har faktiskt jag en plan. Okej, skynda er. Den här vägen. Suga samma! Kiara sitter fast bakom stenen där. Jag kommer inte närmare så här. Då är det här jag ska gå. Håll ut, Kiara! Läge. Du, ursäkta mig. Bort era fåniga celler. För här får ni! Farbror Pumba lärde mig det där. Tack, Banga. Du stinker en del, men du är verkligen modig. När Bunga får en idé ska du förvänta dig det oväntade och hålla för näsan. Håll utkik efter fler magiska ögonblick. Och du kan se Lejonvakten på Disney Junior.